Konstnären Hanna L. Herder, född 1976, ställer just nu ut på Galleri Mats Bergman i Karlstad. Hon målar i akryl och hennes motiv i den aktuella utställningen består av en lång rad kändisar avporträtterade i annorlunda skepnad med en stor dos humor. Jag tänker liksom att jag gillar olika saker. Jag gillar dels det här traditionella måleriet väldigt mycket. Men sen så tycker jag också att det blir en rolig kontrast när man blandar med popkonst och typ Pippi eller liksom från barn-tv, från tv, populärkultur helt enkelt. Så det blir liksom en extra synergieffekt när man blandar det här lite gammalt och lite nytt och det här lite mer finkulturella och lite mer popkonstkulturella. Och lite så här. Så att någonstans är det alltid det jag kommer tillbaka till. Jag tycker ju ibland att jag så här, bara nu har jag kommit på ett nytt tema med en helt ny idé. Liksom. Men sen ser man i backspegeln efter ett tag. Ja, fast jag rör mig ändå i samma lilla pöl. Så det är ju liksom kön, genus, maktfrågor skulle jag säga. Som någonstans alltid finns där och skvalpar. Och det är mycket humor, lite Twitter-citat och lite pratbubblor. Exakt, ja. Nej, men jag tänker att som med allt i livet, även utanför konstens område, så tycker jag att man liksom får till bättre diskussioner om man inte är alltför allvarlig, även om det gäller allvarliga frågor. Utan med humor så kan det liksom lätta upp lite och det skapar en mer avväpnande stämning. Så att det blir lättare att börja diskutera och man kanske börjar med ett förlösande skratt och sen så kan man börja prata om de här allvarliga frågorna som det handlar om. Makt, kön, genus och annat. Och Hanna L. Herder då, de som inte känner till dig, kan du berätta lite grann? Du är född i Linköping? Yes, född 76, Linköping, flyttade upp runt 20 år sedan till Stockholm. Gick på konstfack, bildpedagog. Har alltid kombinerat mitt eget konstskapande med att jobba som bildpedagog på olika ställen. Nu senaste 6 åren så jobbar jag på en daglig verksamhet. Nästan precis som det här Lerins lärlingar. Det var jättebra när den tv-serien kom för då fattar folk vad jag jobbar med. Liksom. Så att det är väldigt roligt för mig att ha alltså ett ben i varje. Det hänger ihop såklart, men jag är väldigt social och det ger mig väldigt mycket att liksom undervisa även i min egen konst. Nu är du på Lerins hemmaplan. Har du tittat på hans museum? Det är första gången jag är i Karlstad någonsin. Så att, jag tog en sväng på stan och hann med Sandgrund och Värmlands museum. Framförallt Värmlands museum var jättehärligt. Alldeles nyrenoverat också. Ja, jag fick höra det. Och många jättespännande utställningar och superfin byggnad. Speciellt den här gamla byggnaden tyckte jag var helt fantastisk. Den här utställningen här nu då, vad säger folk till dig när de träffar dig? Många ser glada ut och säger så här, vilket fint måleri. Och sen säger de, vad mycket humor, vad roligt. Och då blir jag jätteglad, för det är ungefär det som, om jag kokar ner det själv, så är det ungefär det det handlar om. Så jag blir jätteglad. Det känns som att besökarna har typ uppfattat det så som jag vill att man ska uppfatta det. Utan att liksom, jag vill ju inte styra för mycket såklart, men det är ju det som jag själv tycker är det viktiga liksom, i det jag gör. Och det är akryl det här? Ja. Har du alltid jobbat med det? Ja, jag fick frågan här inne
varför jobbar du inte med olja? Jag sa att det funkar inte för mig, mitt temperament är för snabbt. Jag orkar aldrig vänta på oljan för att torka, så att akryl är min grej. Sen så tänker jag ju också att det är roligt på samma sätt som man kan blanda det här finkulturella och liksom mer fulkulturellt, om man ska säga så, popkonst, popkultur. Att det blir ju en extra twist såklart när jag målar egna parafraser på de här beställningsporträtten som är 100 år gamla eller mer, som gjordes av rika societetsmänniskor i olja, alltid såklart. Så det blir en extra twist när jag gör mina tolkningar med mina Facebook-inlägg eller lurar i akryl då, för det blir liksom samma, lite den här kontrasten på något sätt. Så att, ja. Men framförallt är det att jag inte gillar att måla med olja, skulle jag säga. Det var så det började i alla fall. Och inspirationen är ju lätt att se vart du får den från, det tv, tidningar och allt möjligt. Ja, ja. Exakt. Ja. Mycket, jag har ju två barn, så det är mycket Pippi och liksom. Men det är också roligt, för att när jag ser om de filmerna och liksom läser och så som vuxen nu, då förstår ju jag djupet i många av hennes, om vi då tar Astrid Lindgren till exempel, hennes berättelser som jag inte förstod som barn. Och det ger ju mig såklart en extra dimension nu. Så det är ju, alltså det är ju fortfarande superroligt att jobba med hennes karaktärer och henne som person till exempel. Och så är det ju med mycket av just de här delarna som jag plockar från popkulturen. Liksom, att det blir ju en extra dimension, eller som Staffan Westerberg när han står med den här Lillstrumpan och Syster Yster som jag såg när jag var barn. Men nu så jag också har förstått mer om honom som person och liksom, då passar han så bra som Hamlet, den här to be or not to be, till exempel. Jag var jätterädd för storpotäten när jag var liten. Ja, precis. Ja, nej, men nu har det liksom svängt. Nu är jag jätteimponerad av Staffan Westerbergs arbete. Men tyvärr tycker jag att han har blivit lite orättvist behandlad för många 70-talisters förstörda barndom. Liksom. Det är, ta i lite tycker jag. Ja, nej, han har gjort mycket bra saker. Vad fortsätter du med? Du kommer fortsätta med såna här motiv eller? Ja, alltså jag gillar ju att jobba i teman och jag håller väl på med lite olika. Ja, men jag kanske målar några målningar i ett tema och sen så byter jag och så fortsätter jag lite på det temat och så här. Så att just nu målar jag lökar faktiskt. Vi får se. Nej, men vi får se. Det är väl också lite så här, det här stilleben och det har också blivit en, jag vurmar jättemycket för klimatfrågor också, som också har med makt och så att göra. Men då har jag som nytt projekt nu köpt in massa sådana här gamla ramar på second hand butiker och spraymålat ramarna guld och återanvänder dukarna liksom. Så att, vi får se vad det blir. Det kommer säkert, du vet, i backspegeln kommer man bara, ja, men det hänger ihop med det där. Men just nu så känns det som något nytt.